Ja, men hur ska vi börja? Jag vet inte. Svårt. Vänta. Jag tror jag har en idé faktiskt. Hur i helvete ska vi kunna få tag på en strippa lagligt? Ah, jag vet. En kontaktannons via Tinder. Oh, självklart. Vi filmar när vi går en promenad. Okej. Du, nu tänker du så här. Du tänker innanför boxen. Men du ska tänka utanför boxen. Ah, jag förstår vad du menar. Ja, jag vet. Vi kontaktar en vän till mig, Sven. Han kommer kunna hjälpa oss. Jättebra. Då litar jag på dig. Vi packar upp våra saker och så åker vi. Ja, där tar vi tid. Vad var du? Hallå? Okej. Ja, jag förstår. Ja, hej då. Var det Sven som ringde? Ja, Sven säger att han inte kommer. Nej, men då skiter vi i det här. Alltså, seriöst, vi har alldeles för lite tid på oss. Jaha, tycker att vi ska ge upp så lätt? Okej, då åker vi hem och så gör vi ett nytt försök. Bra! Nu tänker du mer positivt. Ja. Vi skiter i det. Vi börjar om. Vi startar om.